Tjenare, tjena på Rurantan, det är Hampus här. Ja, ni som har kollat min Google Plus-kanal och ni som vet att den ens finns. Ni som har kollat den, ni vet redan varför. Men för er som inte har kollat den, ni är nog väldigt fundersamma över varför det inte har kommit upp någon video på ett väldigt långt tag. Typ en och en halv vecka. Och anledningen till att det är så, det är att min dator, den är inne på verkstaden. Är inne på CD-ons verkstad. Och ja, det är någonting med grafikkortet som har strulat. Så ja, det jag har fått gjort senaste tiden, det är liksom bara, ja, vänta helt enkelt. Det är lite oroligt nu, för jag vet inte riktigt vad som händer borta i verkstaden. Jag vet inte om de har liksom, hur det går. För av någon anledning så har jag inte kunnat kontakta dem på ett bra sätt. Så ja, det är därför det inte kommer ut någon video, för er som undrar det. Den gameplay ni ser nu, den lyckades jag spela in på min gamla dator, den som jag hade innan jag skaffade nya datorn. Och ja, grafiken och allting, det är lite sådär kan man väl säga. Men ja, det var ju det bästa jag fick fram i alla fall. Men jag vill bara säga det att alltså jag kommer lägga upp fler videor snart, så fort jag får datorn. Men eftersom jag inte vet när datorn kommer, så ja, jag kan ju inte lova någonting. Men ja, det var det mest för er som inte visste det. Ja, alltså jag tänkte jag skulle spela in lite video på gamla datorn, men jag tänkte sen att det går inte, alltså det är inte värt det. Det är inte värt det. Det är hellre vänta på att riktiga datorn kommer än att spela in skit gameplays på den gamla datorn. Så ja, det var väl allt jag ville säga. Vi syns väl nästa gång, eller alltså när jag fått min dator helt enkelt. Och för er som inte kollat Google Plus-sidan än, gör det, för alltså det är där det är min huvud. Alltså, till skillnad från andra gaming, liksom, gaming-kanaler, så lägger inte jag ut allting om mitt liv på kanalen, i vlogs och sånt där. Utan jag lägger ut allting på Google Plus-sidan. Så om ni inte har kollat än, gör det. Jag lämnar länk i descriptionen. Så syns vi i, nästa del, eller nästa video. Så, ja, hej då!